öster klarnade himlen i väntan på att solen skulle gå upp. Hon var färdig att komma. Om några minuter var natten slut och allt kunde börja om från början igen. En ny port mot det otroliga, det möjliga, en ny dag där allt kan hända om man inte har något emot det. En ny port och det otroliga, det möjliga, en ny dag där allt kan hända om man inte har något emot det. Från Mumins pappans memoarier, Tove Jansson.